Lasse Lindberg, nummer 4 Tib Nips, Jani Jönsson, nummer 5 Sandri Wall, Erik Berglöf, nummer 6 Not So Bad, Lars Wester, nummer 7 Smokey Star, Peter Untersteiner, struke nummer 8 Tom Knight, nummer 9 Queen L, nummer 10 Westerbo Gracias, nummer 11 Försid, nummer 12 Ungard, som körs av Sven Berggren, senast ut av Olle Gård. Och bilen släpper iväg fältet där. Och det är då nummer 3 Bow Spirit, avlöses direkt då av nummer 5 Sandri Wall. Bow Spirit glider direkt ut i andra spår för att försöka överta ledningen igen. Ja, det gör han. Nummer 4 Tib Nips hamnar där ute, så följer invändigt som fjärde häst nummer 1 Lenson Bar. Snabbt fram också nummer 2 Black and White, som hamnar i andra paret utvändigt. Och direkt lugnade ner sig där framme, så ger sig nummer 9 Queen L iväg. Och vi kör första 500 där, som går efter en 16. Ja, det har varit lite långsamt, och det ville Stig och Johansson definitivt inte vara med om. Med Queen L som har styrkan som sitt vapen. Bakom följer sen då ledarduon Bow Spirit nummer 3 och nummer 9 Queen L. Där sitter sen nummer 5 Sandri Wall med nummer 4 Tib Nips. Sen invändigt nummer 1 Lenson Bar med Black and White nummer 2. Sen följer nummer 12 Ongard. Ongard har nummer 11 Försitt på utsidan. Så följer Smokey Star nummer 7. Där bakom är det Not So Bad nummer 6. Och så avslutas det med nummer 10 Västerbo Gracias, och första varvet gick efter 16,5. Ja, nu blir det nog de här två där framme som får tampas. Jag kan väl inte tänka mig att det är någon som ger sig iväg i tredje spår och går ut och trycker på dem här, för då blir de nog hängande i tredje spår ända till mål, skulle jag tänka mig. Kvar. Nummer 3 Bow Spirit. Och det är då nummer 9 Queen L som håller tempo där utanför. Sista varvet börjar där. Det är nummer 5 Sandri Wall med nummer 4 Tib Nips bakom. Så är det paret invändigt. Nummer 1 Lenson Bar, nummer 2 Black and White. Nummer 12 Ongard med First Seat nummer 11. Nästa par invändigt, nummer 12 Västerbo Gracias med Smokey Star nummer 7. Så följer det då, avslutas det med nummer 6 Not So Bad. Det är Not So Bad som börjar först. Black and White ut när försidan går ut. Tib Nips har svårigheter. En som ser pigg och fin ut, det är Sandri Wall. Som tassar med bra där. Första 500 på sista varvet gick efter 16. Ja, Sandri Wall kom ut i rygg på Queen L. Bow Spirit, Queen L, Sandri Wall. Som jag tycker ser otäckt fin ut. Men är det så att Black and White håller länge, så blir det aldrig någon lucka. Ja, Bow Spirit rycker. Och där får Sandri Wall lucka. Har Stig och Johansson var kvar i Queen L. Han sitter fortfarande still, för han vågar inte släppa av en rejält. Nu provar han när det är en 30-40 meter kvar, men det kommer inte att gå. Här då, nummer 3 Bow Spirit och Lasse Lindberg. Han grejade här, han körde ett sista varv efter 14,5. Nummer 3 Bow Spirit före nummer 9 Queen L och 3 nummer 10 Västerbo Gracias. Oddset 6,22, platserna 16, 14, 19 och segertiden 1,15,6. Bow Spirit, svensk mästare 1992. Han vinner faktiskt sitt första lopp för året. Värdet på V65 efter 3 avdelningar, 1 krona 1601, och på 70 öres 1120 kronors värde.